Ja, det har gått ett år då. Nya pass har höjts, nya stigar har gåtts. Ja, det enda du egentligen behöver göra det är att gå in i din GPX-fil. Justera några pass då som har fått kanske nya namn eller vad vet jag, nya koordinater. Du lägger till, du kan ta och kopiera och klistra in och så vidare. Och sen är det bara att spara den här och öppna QGIS. Och när du öppnar då filen så kommer alla ändringar att automatiskt uppdateras. Däremot så måste vi skapa en ny QR-kod för just den här kartan. Och det gör vi då enklast genom att lura systemet först och främst och skapa en kopia utav den där, som vi döper om till vad den ska heta det nya året. Vi skriver så här för att inte förvirra. Högerklicka på den här. Kopiera Dropbox-länk. Och så öppnar vi vår förkortningsadress här. Klistrar in, skriver 1 shorten URL. Och så går vi på Details. Högerklicka på den här. Spara bild som. QR. Sparar vi över den här. Jajamän. Ja just det, här ser vi otillräcklig behörighet och det är för att vi har låst den där filen med QGIS, så vi stänger den. Och så prövar vi igen, spara bild som, spara över, jajamän, där var den nedladdad. Då kan vi stänga den. Stänger vi den där då och tar och öppnar QGIS. Och då vet jag inte om det syns här, men den här är faktiskt uppdaterad enligt den nya. Så då kan vi ta och exportera. Vi börjar med PDF-kartan. Och tar PDF. Och så sparar vi inte över den där, utan vi anger den nya. Spara. Så ska vi skapa en för hela området. Och väljer då att exportera. Okej. Och så vill vi ha den här som temp. Ska vi spara den. Nu har jag redan förberett det där. Så att jag har redan min tempfil. Så ska vi göra om den till en komprimerad. Då stänger vi den där. Och sen går vi in på raster, konvertering, översätt. Väljer vår tempfil, utfil ska vara den som heter 1715 i det här fallet, som vi hade redan skapat en länk till. SRS ska vara SVRF och så ska vi ha en hög kompression och vi vill inte lägga till den efteråt. Okej. Då var det klart. Då tar vi okej. Okej. Stäng. Så kan vi spara och stänga den där. Ja, så för att sammanfatta det här då. Så vid varje nytt år så se till att redigera passen i GPX-filen. Skapa en kopia av fjolårets TIFF-karta och döp enligt det nya årets namn. Sen skapar du en Dropbox-länk till den här nya fejkade kartan. Förkorta länken via Google. Se till att ändra 0 till 1. Ladda ner nya QR-koden. Spara över den gamla. Och i QGIS så skriver du ut den nya PDF-kartan. Du gör även en TIFF eller temp utav hela området. Du komprimerar den via översättningsverktyget som du finner under raster. Inställningarna som jag har visat tidigare. Och sen är du faktiskt klar. Då är det bara att ladda ner kartan och skriva ut den. Så jag hoppas ni har lärt er någonting utav det här.
Jag har faktiskt ett avsnitt kvar. Jag ska berätta lite om hur man kan använda QGIS och GPX-filer för att rapportera in till exempel älgobservationer så att man kan se hur älgarna har observerats över åren. Men det är lite overkill kanske för nybörjaren, men det kan vara roligt att se hur det kan gå till.